Hej. I helgen har jag haft supertråkigt. Mycket på grund av att det är strul med mig och mellan mig och internetleverantören. Jag råkade betala för lite. Först. Men sen då innan helgen så betalade jag alla mina räkningar. Det hade gått en månadstid och då hade jag fått en påminnelse då. Så då ringde min ledsagare och hörde vad det var för någonting och sen då såg jag att det var fel. Att det var ett fel där, så att betalade jag resten. Och det var innan helgen och så under helgen har jag inte haft någon internet. Och nu idag så när jag kom hem så låg det alltså posten på min armmatta då, som det brukar vara. Då hade jag fått ny påminnelse. Och då ringde jag dem efter lunch och sa att jag redan betalat den. Och då sa de att då skulle de stryka den och sätta igång mitt internet igen. Så det var därför mitt internet inte fungerade. Men nu är klockan 6-7 på kvällen och jag har fortfarande inget internet. Så om inte jag har internet imorgon, då ska min ledsagare ringa dem igen. Jag har sagt vad hon ska göra. Så jag utan internet är lika med nedstämdhet på ett annat plan än kemisk obalans i hjärnan som det tidigare varit då. Det var min helg. Någonting mer deprimerande? Någonting som den här filmen handlar om. Behandling av depression. Den här boken fick jag i samband med att jag sökte antidepressiva SSRI-preparat. Och det är väl inget ämne som jag vill prata om direkt. För det är väldigt deprimerande att prata om depression. Men jag tänker ta upp det i alla fall. För det är någonting som är vardag för mig, tyvärr. Depression kan drabba alla. Det finns ingen förklaring till varför. Men anledningar kan vara att man har förlorat jobbet eller förlorat en nära anhörig. Att internet slutar fungera. När man så här, saker och ting i vardagen och händelser som kan göra en deprimerad. En del kan bara vara deprimerad i några timmar, några dagar. När det kommer upp till några veckor, det är då det är som varningsklockor. Då är det dags att söka hjälp. Antingen så kan man prata med någon. Eller då ta medicin. Också i det svenska systemet så länge man inte har hur ska jag säga, självmordstankar så får man ingen hjälp om man inte är
jag på Stig att nu vill jag ha hjälp, hjälp mig. Tyvärr. Och just deras anledning att ja, men alla kan bli deprimerade, då kan de, alltså om de löser sitt problem så löser de depressionen. Alltså är den inte sjuk. Tyvärr. Men jag fick kontakt med psykiatrin, hjälp, alltså via vård, sjukvården, vad heter det? Vårdcentralen. Så fick jag mediciner och den här häftade boken. Sen var det ju efter det att de kom för mig att det var väl inte så bra. För man ska inte ge de som har bipolär syndrom, man ska inte ge dem SSRI-preparat, så att var försiktiga. För jag åt sertralin. Hundra milligram två gånger om dagen. Och det anses som väldigt mycket. En del tar SSRI 25 milligram varje dag. Så att det är olika. Och också det att de här antidepressiva medlen kan också vara beroendeframkallande. Så att ni ska vara försiktiga med det också. Att det är ingen lyckopiller, så ni får hantera, alltså det är ju inte bara att gå till psykiatrin och så blir allting bra igen. Utan man måste bearbeta det som händer. Och äter man eller tar man mediciner för det här, så kan det hjälpa en att ta itu med problemen eller att få komma till insikt om varför man är som man är. Alltså varför man är nedstämd. Och om man inte, eller om man har problem med det, alltså om inte man klarar av det själv, så be en anhörig eller en vän, om inte någon på psykiatrin, alltså en kontaktperson, en person man sitter och pratar med helt enkelt. Ja. Och jag har inte läst, jag fick två böcker och mina piller då, och jag har inte läst böckerna. Jag tyckte de var, som sagt vad det stod om allmänt, så att är man intresserad av vad depression är, okej, läs dem. Men är man mer intresserad av att ta itu med sitt liv, så shit the book. Just do it. Så. Ja, det var det jag ville berätta om. Hoppas ni har fått ut någonting av det här. Så krya på er, ni som har depression. Och hoppas att allt går vägen.